Hejsan allihopa och välkommen till en video där jag ska presentera de PlayStation 3-spel jag har samlat hittills. Som jag tänkte visa här. Vi börjar med de spel som jag har här på golvet här. Och sen visar de som jag laddat ner. Vi har Resistance 2. Ghostbusters, the video game. Som jag tidigare spelat hos min bror som jag har tagit hit. Så han använder inte det tyvärr. Grand Theft Auto 4. Call of Duty 4, Modern Warfare, L.A. Noir, NHL 12, Sonic Generations, Call of Duty Modern Warfare 2, Medal of Honor Tier 1 Edition, eller Tier 1 om det nu uttalas rätt. Medföljer även Medal of Honor Frontline. Och sist och inte minst Call of Duty Modern Warfare 3. Ska vi få se vad jag har här på skärmen här. Vi har Elevator Action Deluxe. Sonic Adventure ursprungligen släppt till Dreamcast. Free on Free NHL Arcade. Wolfenstein 3D, ett väldigt populärt dataspel från 90-talet. Och ett annat populärt spel, Dragon's Lair. Dragon's Lair 2, Time Warp. Och sist, och mitt senaste, Ghostbusters Sanctum of Slime. Det var allt för mig den här gången då. Så vi får se vad jag samlar på härnäst. Så det här vill jag bara säga. Om ni undrar vad jag har för PlayStation 3-spel så... Om ni undrar så... Jag har inte tänkt skaffa några fler för tillfället. Jag har rätt så många här. Vi får se. Så på återseende. Hej då!